Hallå allihopa, tänkte jag spela lite live här. Jag sitter hundvakt nämligen, så tänker jag, vad annars kan man göra än att sitta och spela lite Black Ops och få lite new gameplay här. Men ja, jag har ju spelat Team Deathmatch idag, jag är lite mätt på det, Free For All också. Så jag tänkte, varför inte köra något crazy här live? Och ska vi se här. Den kan vi ta. Och så kör vi CTF. Det blir bra. Extended Max, nice. Och så Camo, Tiger. Nej, ingen Camo. Emblemet dock. Och sen då får jag inte glömma Lightweight och Marathon. Om man ska spela CTF. Det blir skitbra. Capture the Flag. Jag var inne i en match förut och det var extremt laggigt. Så det gick inte att spela tyvärr, men annars tycker jag om konceptet CTF. Det var det jag, när jag började spela på riktigt, alltså när jag började spela som besatt då, när jag var yngre. Fan, det var jätterolig pengar. Nej, nu fick jag ganska bra pengar plötsligt. Ja. Så vi får se. De har våran flagga här. Där är de. Byter till hans goa. Vart spånar hon då? Här eller? Här var det. Ah! Att jag inte kunde få ihjäl honom då. Vad dåligt siktat av mig. Nu gick min ping ner. Jag kanske inte ska hålla på och späcka. Det är... Kom igen nu, teammate. Jo, jag började spela Quake CTF och det var helt jävla galet ska jag säga. Och jag önskar jag hade footage på det, för det var crazy. Men sen var det mer deathmatch de senare åren i Quake, men... dumt kanske att bara utmana så. Men, ja... tyckte att jag kunde tatt han. Defenda här då, eftersom våran polare kommer springandes. Lägga en lite sån här surprise om någon kommer springandes den här vägen. Kollar vi här så att de inte kommer den här vägen. Yes! Bra jobbat, teammate. Surprise! Springer den här långa vägen här. Och så är det säkert någon menlös camp. Nähä, det behövdes inte vara en... Jo, det var det. Ja, det är bra. Kom igen. Kom igen. Nej! Kom igen! Dolphin dive! Ooh, clutch! Nice, så vad är det med pingen där? Varför har alla så dålig uppkoppling? Switching sides, ja, nu kör vi det. Och ja, nej, nog om Quake och sånt. Jag tycker det är, jag har kollat mer och mer på lite så här tävlingsspel. Och jag tycker det är jävligt kul när de spelar CTF. Och det krävs så mycket teamplay och wow, shit, mycket fart är det. Åh, vad tur jag. Bra teammate. Jag ska hjälpa dig. The enemy has taken our flag. Our flag has been returned. Oh, vilken jävla nice spray där med extended mag. Wow, sniper är bakom mig. Tack fan för det. Wow! Trodde han ja, jag vet inte vad jag trodde där. Jag gjorde bort mig i alla fall. Borde väntat ut den här faktiskt. Det kändes som en sån kille som skulle komma rushandes med sniper. Escort den här vägen. Den här vägen, kom. Come on! Ja, det är bra. Täcka honom här. Jag vet ingenting om routes och sånt. Eller routes kanske det heter. Wow, shit. Men... nej, jag vet ingenting om CTF. Det är
Jag skaffade när jag skulle, vad fan är det man ska göra? Marathon, ja. Just det, skulle man göra. Var vi ett gäng som körde och då var det bara att springa och kappa. Men det var inte så att man tänkte så mycket på om man gjorde så. Ladda om, det kanske var dumt. Jag kanske får skit av CTF-proffsen om de kollar detta. Tänker, vad fan laddar han om? För han har ju flaggan. Det verkar som att jag klatschar ut där igen. Ah, fastnar på den som en strippare. Yes. Nu vet jag inte varför jag sa det, men... Det var det jag kom tänka på när jag såg en pole där. Ah, ja. Kör en match till mot de här laggiga split-screenade snubbarna. Det var ju riktigt kul. Vatten är ens bästa vän när man sitter och gamar också. Inte de här energidryckerna. Så man blir helt bara... Rage mode och sen rage-quittar man hela tiden. Han knivar mig, det var lag. Ja, energidryck är det. Så, kanske ska jag, nej, det var en bra klass. Jag behöver inte tweaka den här något speciellt. Sen har jag ju då klassen här med Ghost Pro och grejer ifall jag ska försvara någonting och inte synas på radar. Ja, killstrixen kanske jag ska fixa. Något, det känns som napalm var okej. Okay, att skära av banan när folk kommer springandes med flaggan eller något sånt där. Ja. Fick vi split-screeners mot oss igen här. Ska vi se. Så det kanske blir mer såna här game types framöver. Får, ja. Alltså det som jag stör mig på när jag försöker. Alltså det är så att de är dåliga, men många game types när man har försökt de första gångerna då när man började spela COD i Modern Warfare 2 och så. Då har det varit, jag har fått, du försöker, har lite kommit hit med massa teamplay liksom, håll käften på det. Så, ja, då har man ju provat på någon gång typ CTF och så har folk som har spelat med dem skitit totalt i ens, i. Jesus Christ, vad långsamt reload är. Men där, håll lite på att kommunicera och sånt. Ingen kommunikation här. Oh, chef. Fuh! Return! Bra! MPL-Matt. Han älskar det vapnet så mycket så att han heter det. Ja, det är bra jobbat. Vad är det för clutch reload jag ligger inne med? Oh! Jag har vänta till nästa omgång kanske. Eller kan dra nu, vi har ju bara en cap. Ah, ja, grabbar ändå. Jag tänkte grabba den, men okej. Okay. Verkar vara ett par 1-3 teamet så höra. Nu springer vi! Spring! Spring! Jag kör den här routern. Jag vet inte vad jag tycker om den här, men... försöker vara så... Woohoo! Yes! Klatscha ut den där och så har vi en god napalm vi kan lägga i början här mot de här laggiga satarna. Jag tror sjutton att man vinner varenda gunfight. Där ska ni inte få gå. Det var kanske dumt att lägga den där. Ja, nu vågar jag springa någonstans ifall jag bränner upp mig själv. Ja, nu är jag vet. Jag ångrar den i pomstriken, okej. Okay.
Kolla över runt hörnet här. Oh, sprang förbi den Claymore. Och så nu kör vi. Ah, spring, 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 spring. Oh shit! Ah, jag försökte bara springa. Jag borde lagt mig ner eller någonting. Ja, det är ju så det här spelet. Det är ingenting att hetsa upp sig. What? Chattar de nu tack vare mig? Alltså motståndarna här. Oh, they have our flag. Nej, vad fan? Det var skitspännande faktiskt. Jag ska not gonna lie. Ska inte lögna. Det var ju faktiskt kul. Så jammar deras jävla radar då, hoppas. Aj. Alltså, vad fan är detta? Men. Vad är detta? Det är så lustigt. Jag tycker att jag hinner bakom hörnen varenda gång, men. Men vad fan hände? Jag försökte styra in mot den. Men det gick bara inte. Jag bara tryckte bort och kolla. Vad ska det hända, gubbe? En skort! Jag måste ta igen våran flagga nu. Wow, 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 wow. Born killer, man. kanske skulle... Jag tar och letar upp deras jävla flagga. Det är någonstans. De måste ju vara här någonstans i... Gött är det. Ta tillbaks flaggan. Skiter om jag dör, vet du. Så länge jag kan kappa. Gott är det. Defenda nu här. Kom igen nu, MPL Matt. Spring. Ja, det är bra. Fan vad nice. Ska vi se om jag inte kan döda av lite försvarare innan. Jag hostar kanske. Nej, jag vet inte. Oj, kanske inte ska kolla på killcamen ifall spontimen är... Här verkar inte bättre än så. Oj, det var... Han gick på en... Claymore. Ah, ja, nu sticker vi tillbaks full rullet. Åh, oh, vad bra siktat av mig. Ghost på CTF. Ja. Nej, här är du. Kom igen nu. Yes. Bra spelat, gubbar. Ja, det får räcka för mig. Det var ju faktiskt sjukt roligt det här. Jag ska
Och helt ärlig med dig, jag tror det märks. Jag tror det märks på sättet jag pratar om det. Att jag tyckte om det. Okej, ni får det så gött såklart. Hej då.